Och ni kanske känner igen mig från serien När klockan ringer som går på Disney Channel. Jag spelar rollen Anna. Jag har dessutom sjungit låten Här är jag och skrivit min tentor. Men något du kanske inte visste, det är att jag faktiskt dubbar också. Jag dubbar alla Selena Gomez roller på Disney Channel. Jag dubbar i serien Magi på Waverly Place. Jag har också gjort filmen Projekt Prinsessa. Stopp. Vad händer här då? Du, hon klarar inte. Hon kan inte vara vanlig. Jag är vanlig. Är du? Okej, så en vanlig person som aldrig sett en hamburgare förut kan beställa den på 6 språk. Nähä, gjorde du? Och tidigare idag så träffade vi faktiskt Nick Atkinson som spelar min bror i Magi på Waverly Place. Kolla in det här. Visa lite respekt. Inga problem. Det är dig vi inte respekterar. Hör du? Just för att du säger såna där saker. Tack så jättemycket Nick för att du kom hit idag. Och det som är lite kul är att vi båda dessutom dubbat i Magi på Waverly Place. Yes. Och vi är syskon. Dessutom? Ja, det är helt otroligt. Ja, men det är så konstigt. Hur länge har du jobbat med dubba? Ja, jag började när jag var 12. Oj. Och det är ganska många år sedan, så det är väldigt långt. Ja. Och Magi på Waverly Place är ett av de största projekten, de största rollerna jag har gjort. Det är mycket kul med dubba, men vad tycker du bäst om med dubba? Vad är det bästa och roligaste? Jag tycker det är roligt för att man får gå in i rösten, bara vara rösten. Och det är som att spela teater men att skala bort allting annat. Det gäller att hitta en bra balans mellan att det faktiskt känns som det är på riktigt. Och mycket det här finliret med smackljud och andningar och näsljud och allt det här som man inte riktigt tänkt på men som skapar liksom det riktiga livet i karaktärerna. Okej, så här gör vi. Först av allt, ge mig $5. Varför? För jag behöver dem. Och sen... Imorgon när ni går till skolan, går då förbi det där läskiga gamla spökhuset. Ja, då tror ni att jag är modig. Nej, du blir rädd, hon får trösta dig. Och då kan du kyssa henne. Okej, vilken bra idé. Tack, har du 5 $1-sedlar? Bra, för min 5 var ensam. Men... Om man skulle vilja börja med att dubba, vad har du för råd då till de personerna som skulle vilja testa på det? Jag tror att det finns en lite så här, musik och dubbning hör ihop. Att man spelar instrument eller... Man får lite rytmikkänsla och har koll på liksom tonhöjd och lite, alltså man blir lite medveten om ljud och så. Mitt bästa tips är att spela ett instrument och öva på det. Om du fick välja ett Disney-minne, vilket skulle du då välja? Mitt favorit Disney-minne var nog när Disney Channel kom till Sverige. Och det var en stor så här gala och jättestor fest i Globen i Stockholm. Och det var verkligen maffigt. Så jag hade med en kompis, 2 barn och de var ju helt... Så här är det runt och bara... Tack så jättemycket för att du kom hit idag, Nick. Det var jättekul att träffa min bror, Justin. Wow, vilket fint jobb jag gjorde. Jag ser ju bra ut. Det var jättekul att träffa Nick. Jag har bara hört hans röst när jag spelar Alex och han spelar min bror. Jag frågade Nick vad hans favoritminne av Disney var. Och nu tänkte jag att jag ser nu i Stockholm och frågar er tittare vad ni har på favoritminne. Jag är runt här i Stockholm idag och kollar med folk som har för Disney-minnen. Jag såg upp hemdagen och det var askul, jag kunde inte sluta gräva. Har ni några speciella Disney-minnen? Ja, när min brorsa och jag såg på Alice Katz när vi var mindre. Åh, den är så himla bra. Alla snubbar vill ju vara katten och grym. Du, Kalle, vad är din favoritserie med Disney? Det kan jag inte ens vara ljudet. Jag vet inte, jag måste nog säga Tarzan. Ja, Tarzan. Eller Blåvitt. Mitt favorit Disney-minne måste vara när jag såg Snövit. Den mest fantastiska stunden var då när alla de här rådjuren och skogsdjuren kom och mötte upp henne i en sån här gemensam sång. Jag älskar Snövit. Favorit, det måste nog vara Hanna och Hanna. Ja, hon är grej. Jag gråter alltid åt, vad heter den? Askungen. Ah. Jag vet inte varför. När jag var i Disney World i USA 2002. Jätteroligt. Agnes, vad har ni eller du favoritminne från Disney? Jag har alltid tyckt om Lejonkungen, jag såg alltid den när jag var liten. Sunny with a Chance, oh. Sunny, för jag älskar det med Levara, så älskar jag musik. Jag har så himla många roliga minnen från Disney. Ett av de allra bästa minnena tror jag när jag fick veta att jag fick rollen som Anna i När klockan ringer. Ni har fått rollerna, ni är välkomna till Anna. Wow! Eller när jag fick träffa Sigrid Luther och Jonas Brothers. Ja, nu vet ni vad jag och min hemstad Stockholm var för favoritminnen. Men vad är ditt favoritminne?